You're awesome. Spending some dinero. We do it awesome, that's not so nuts. Yeah. Suckar. Question. No, oh wait, yeah, question. Oh my god. Oh yeah, this is especially got some earthquake. Oh. And relax, so don't worry, be happy. Ah! Is wel online? Ja. Ja, akkurat samma bara. Det var online. Jag körde den en månad. Det var $8 att köpa. Köpte du? Ja. $8 i 3-pack alltså. Det är inte en månad men det är inte så mycket. $8. Och det verkar också som att det finns ju att med en köpsystem. Okej. Det är Símun. Hej. Kasta iväg! Vad är min? Jag sitter där. An enemy has been killed. Your turn is under attack. Oh no. Oh hell no. First blood. No. Man har gått tanket för man är careful either. Right to the sense. Jag snart håller mig jävligt upp på. Spending some dinero. Ja. Yes. Jag ska komma över. Det blir careful damage immunity. Så ja, han är inte mer nu men mer damage immunity. Så jag missar. Jag vet inte om här ska vi inte nå det lite över. Har du fått något gott teamwork? Ja, det är inte så lätt. Ja, präster tycker jag. Tyburn, det är som också det. Åh, vad fan? Nej, tror jag. An ally has been killed. Your turn is under attack. Det är alltså med flimratter. Nej, tar det chillet. More swag. Swag. Whoa, what the hell? Ew. She did knock everything. Yeah, stupid flying.
turn is almost lost. Absolutely. Your turn is almost lost. Your turn is almost lost. Glömmer WC där. An enemy has been killed. Wait, it's Dragon. Your turn is The hell? Har du där? Nej, jag gör så att jag kan Det svära. blir ju okej. Så du vars där? Första vagnen. Hell? Jag vet inte, short ja. Hoppa bara backa den där. Your turn is under attack. Jag vet inte. Ja, där. Tuti smara för nu. Your turn is under attack. Headed back to the right. Your turn is under attack. Presenta missiles, bara missiles. More swag. Så skjuter fler missiler Your sen. turn is under attack. Jag tror tiny sen. Jag fucking så. Ah, vad läxigt. Det finns alltså kraftiga missilerna. Nu kör jag mig in i mitten. Större. She's so angry. So angry, her eyes Vad där? Wow. Kan jag där, Símun? Att det här är pilar att de får uppgradera sin beskriva. Så är det anton. Jag dör död. Bra. Kanske? Ejon. An ally has been killed. Ja, jag har inte sett det. Your turn is under attack. Light. Your turn is under attack. Ah, just det. You have been killed. Yeah, no shit. Your turn is under attack. 3, 2. Cool job. Your turn is under attack. HP on the spell. Flick på. Your turn is almost lost. An ally has been killed. Ja, tabbet du. Your turn is almost lost. Yeah. Your turret is destroyed. Ah, shit. Shit. Oj, där var Kill the enemy. Åh, yeah, nigga. För ej. More swag. Your turn is under Holy shit. We've actually saved so much life in Syria. All their Nokias. Let's go on the major from Yeah. An ally has been killed. Your base is under attack. Nice. The enemy is in your base. Very nice. Your turn is under attack.
that's well expressed. An enemy has been killed. Ja, je trzeba sobie chciałem Spending stopy. some dinero. Your base is under attack. Your turret is almost lost. An ally has been killed. Ja tar bara fast det. Ja, det är bara det. Your turret is almost lost. Your base is under attack. Bra. Your base is under attack. An ally has been killed. You search for what? Oh. Defeat. No, let's go. About that. Yeah.